Agnes! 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 Hej. Alltså, det var inte meningen att göra sådär. Det var jätterumt. Hade du gått och lagt dig? Jag kan inte få låna din toalett. Jag håller på att kissa på mig. Ja, okej. Tack. Nej. Nej, men stäng inte av. Det var jättefint ju. Jag är så trött på den. Men kan du inte sätta på något annat då? Åh, det är skitgå ju. Får jag ta lite? Ja, visst. Vill du höra det? Jag vet inte om jag har någonting som... Är det sant att du är lesbisk? Va? För alltså, om du är det så fattar jag det. För alla killar är så jävla äckliga. Jag skulle också bli det, tror jag. Men jag kanske ska gå hem. Eller vad fan, vi går till festen. Jag måste ändå dit för jag har min jacka där. Vi går dit och slår ner någon. Nej, jag vet inte. Jag är inte bjuden. Men skitsamma. Vi går dit och bränner ner deras hus. Kom igen. Snälla. Vill du det? Ja. Okej då. Vad ska du bli när du blir stor? Jag vet inte. Jag ska bli modell. Eller ska jag bli psykolog? Det har jag också funderat på. Nej. Ska du också bli det? Jag vet inte, det verkar liksom så spännande att få gräva i folks hjärnor. Fast egentligen, jag tycker säkert jag är löjlig, men helst av allt skulle jag nog vilja bli författare. Det kan du bli också. Du kan skriva böcker om olika sånt där psykiskt och sådär. Och massmördare. Men helst vill jag nog bli modell. Tror jag kan bli det? Ja, det tror jag. Jag tror det är roligare att vara psykolog. Jag är tillräckligt snygg. Ja, det är du. Du, jag tror inte att jag vill gå på den där festen. Varför är du så konstig? Eller alltså, jag menar inget dumt, men du är konstig. Du är också konstig. Är jag? Ja. Jag vill vara konstig, eller inte konstig, men jag vill inte vara som alla andra. Så ibland så tror jag att jag är precis som alla andra. Men det är du inte. Vet du vad min mardröm är? Det är att jag ska bo kvar här i Åmål. Att jag aldrig ska flytta härifrån. Jag ska skaffa barn och bil och hus och allt det där. Sen så sticker min kille därför att han har träffat någon yngre eller snyggare. Och så sitter jag där med mina ungar som bara skriker och gnäller. Så jävla meningslöst. Var kommer du ifrån? Eller så, var bodde du innan du bodde här? Mariefred. Var det kul där? Så där. Roligare än i Åmål i alla fall. Kanske.
Får jag fråga dig någonting? Ja, vadå? Har du varit med många tjejer? Vadå? Varför frågar du det? Alltså, jag bara undrade. Nej, jag har inte varit med många tjejer, om du nu måste veta det. När du kysste mig idag. Åh gud, vad hemskt. Förlåt. Det var första gången. Var det? Första och sista gången. Men det är ju helt fel. Det är bara för att du bor i fucking Åmål. Det är så jävla orättvist. Om du hade bott i Stockholm till exempel, då hade du kunnat få hur många tjejer som helst. Tror du? Ja. Vad är det? Vart ska du? Kom! Vi ska till Stockholm! Gud, du är inte klok. Jag visste. Jag är visst klok. Okej, men du står på fel sida. Vadå? Stockholm är ditåt. Aha. Ja. Ah. Men kom igen då. Menar du allvar? Okej, vi gör så här. Vi säger 10 bilar från och med nu. Om någon av dem stannar, då ska vi till Stockholm. Annars skiter vi i det. Okej? 5. 10. 5. Okej, 5. Om någon av dem stannar, då är det liksom Gud som säger det. Vad gör det? Ska vi? Men kom då! Hej, vi ska till Stockholm. Vi bor där. Vi har varit hälsat på våran farmor och sen så fick vi pengar till biljetterna till tåget. Men sen så köpte vi skivor för alla pengarna och nu ska vi inte komma hem. Ja, jag ska till Karlstad, men dit kan ni ju följa med. Tack, jättesnällt. Det blir så här ibland. Ja, jag ska. Dolda kameran, eller? Ut ur bilen. Fan vad det är kallt. Jag måste nog gå hem. Mamma kommer hem snart. Men jag kan ringa dig imorgon. Vill du det? Är säkert? Ja.